Se till att det står räck innan nu. Så att det inte är något. Ja. Det är gött, ja. Filmar du? Ja, ja. Okay. Jag är redo när du är. Mikael Berglund ska göra en bakåtroll. För första gången i sitt liv. Jag är redo när du är redo, Micke. Du är redo, gött. Kör vi. Kör. Holy shit! För helvete! Det ser ut jävla miffo, Johan. Vad är det? Nej, vänta, vänta. Kom igen. Vänta. För helvete! Han kommer komma in till stan! Spring! Han har kastat den!